Hans namn är Lucky Luke. Alla skurkar skräck, tuff, hård och fräck. Hans namn är Lucky Luke. Rap, bap, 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 bap. Kompis. Skriv på här. Tack ska du ha, kompis. Ha en bra dag. Det är från Washington, Jolly. Hör upp, Lucky Luke. Stopp. Åk till Oklahoma. Handla snabbt. Undertecknat presidenten. Det var egendomligt. Vad kan han vilja att jag ska göra i Oklahoma egentligen? Jag uppfattade det som om presidenten vill att ni ska inhandla Oklahoma, Mr. Luke. Nu fattar jag. Så nu befann jag mig alltså på väg att köpa tillbaka Oklahoma från indianerna. Washington hade gett dem landet 1830. Jag har en leverans från Washington åt dig, Luke. Vad tänker du köpa för allt glittret? Oklahoma? Japp. Washington vill ge landet åt nybyggare. Om nu regeringen är så generös, varför skickar de inte med en arbetshäst? Ja, Jolly! Ja, jaho! Vart ska du, kompis? Jag ska till Oklahoma. Jag tänkte få lite gratis land där. Telegram! Ett telegram till Lucky Luke! Tack ska du ha. Det är från Washington. Stopp! P.S. Luke. När du har köpt Oklahoma, stopp. Övervaka nybyggarruschen. Börja 22 april 1889. Precis klockan 12. Stopp. Vad tråkigt Oklahoma-territoriet är. Ja, men vi gav åtminstone inget för det. Det är just vad det är värt. Inget. Vi blir nog aldrig av med det. God dag, stora hövdingar. Stor hövding i Washington har skickat mig att köpa ert land. Va? Sälja? Detta paradis? Vi älskar det ju! Det kommer att kosta mycket. Hövdingarna körde en tuff linje. Men till slut kom vi överens. Och nu var det min sak att se till att alla hade lika stor chans att få land. Och det innebar att jag måste rensa upp området från alla som fanns där redan. Men Luke, vi är ju vänner! Tyvärr, kompis. Alla måste börja samtidigt. Och från samma plats. En del hade svårare att flytta än andra. Vad gnäller han för? Det är jag som gör allt flyttjobbet. En del försökte sig på vad som helst för att komma först och sno åt sig lite land.
Oj, vad solen går fort här ute. Jaha, nu försvann den igen. Snyggt försök, kompis, men startplatsen ligger ditåt. Äntligen en skuggig plats. Ratata. Vad konstigt. Skuggan känner mig. Ha! Vad gör du här ute egentligen? Nu sticker vi tillbaka till startplatsen. Jag blir av med skuggan, men jag fann min vän Lucky Luke. Hea, Jolly! Flytta på sketen och nybyggare går väl an, men att släpa på en sketen hund. Det började bli väldigt trångt vid startplatsen, så kavalleriet skickade en kapten för att hjälpa till att hålla ordning på saker och ting. Kapten Forward anmäler sig. Kavalleriet skickade mig för att hjälpa till att hålla ordning på saker och ting. God dag, jag heter Lucky Luke. De flesta här är hederliga och följer reglerna, men det finns alltid skurkar som försöker tjuvstarta. Det är nog stor hund som gräver efter ben. Om jag hjälper honom kanske han delar med sig till mig. Vad händer här? Ser man på det, ratata. Stick härifrån, ditt kräk. Verkar som han har grävt fram en av de där skurkarna, kapten. Nej, så här gör man inte mot Buster Portland. Bra gjort, ratata. Vilken trevlig kar, men ett ben vore trevligare. Solen går ner nu. Bäst att vi håller ett öga på startlinjen. Där ser du, Mowgli. Buster Portly åkte fast. Det var för att han inte hade någon plan. Ja, men vi har en plan. Vi har en plan. Hur är planen? Låt du mig sköta tänkandet. Kusten är klar. Bind fast stekpannorna på din häst nu. Okej, Coyote, det ska jag göra. Nu kan jag väl få höra planen. Den är enkel, Mowgli. När du rider över startlinjen kommer du att väsnas så att du blir jagad av kaptenen och Luke. Det var bra tänk. Men om jag åker fast nu är jag i finkan. Just det. Men jag smyger över och tar ut den bästa marken. Du får hälften när du blir benådad. Nu sticker vi. Vad i hela fridens namn är det för oväsen? Hea, Jolly! Vilket liv! Alla är ju efter Mowgli nu. Va? De är efter mig? Den där idioten band pannorna efter fel häst. Oj, oj, nej, nej. Den här snubben valde något lustigt sätt att ta sig över gränsen. Åh, när jag får tag på den där idioten Mowgli. Coyote lurade mig nog. Det var ju meningen att du skulle jaga mig. Ska han sitta i fängelse när jag tar alla riskerna? Hallå, sätt mig i finkan. Jag har också ridit över gränsen. De här skurkarna har de mest nippriga kompanjoner. Försök inte, jag fick ju göra grovjobbet. Din svampskalle, du bara förstör mina planer. Jag sa ju att jag tyckte planen var för besvärlig. Nu har ni grälat hela natten. Jag vill ut härifrån. Nej, men det var roligt att höra, Buster. Det råkar nämligen vara så att jag har en plan. Du kan säkert trycka ut de här svaga plankorna, Buster. Så här menar du? Just precis. Och sen, Mowgli, ska du sticka ut och börja ropa. Hjälp, jag rinner. Nej, idiot, ut först. Jo, hoppa, hoppa, jag rymmer. Kom och jaga mig. Nu kan vi börja rymma. Du först, Buster. Vad väntar du på? Stick nu. Jag sitter fast. Jag ska skjuta på. Det är ingen idé längre. Jaga mig, joho, jag har rymt. Åh, vilket trevligt sätt att börja dagen. Det kanske är en ny lek.
Jag brydde mig inte så mycket om att Mowgli rymde. Han hade ju den lustiga vanan att komma tillbaka till finkan. Fånga mig! Jag rymmer! Va? Ingen jagar mig! Ska leken verkligen sluta så här? Jag tror den där sluge Coyote har lurat mig igen. Han vilar sig i finkan och jag gör allt grovjobbet. Jag sticker tillbaka. Nej, leken var visst inte slut. Jag har väntat på dig, Mowgli. Oh, det här måste väl ändå betyda att leken är över. Äntligen gick solen upp över dagen som alla hade väntat på. Jag sa att solen gick upp. Detta är dagen som alla väntat på, Luke. Japp. Är du klar, Luke? Japp. Det är såna här gånger jag önskar jag hade fingrar. Oj, det här kan man verkligen kalla rusning. Jag har aldrig sett så många människor leka samma lek. Hallå, Luke! Hur blir det med oss? Jag antar att jag kan släppa ut er nu utan att det ska kallas för tjuvstart. Just de förbaskade stekpannorna! Men varför det? Jag börjar ju äntligen begripa planen nu. Nybyggarruschen i Oklahoma blev en framgång som vida överträffade regeringens vildaste drömmar. I själva verket var det svårt att hitta en fläck utan nära grannar. Och då menar jag verkligen nära. Titta! Jag har hittat en plats som ingen annan har tagit. Förstår varför, svamphuvud! Försvinn, främling! Ni gör intrång på min egendom! Ni får inte rida på min gräsmatta! Förlåt. Jag är ledsen. Ber om ursäkt. Det börjar bli trångt. Man får inte ens plats för fötterna. Får du inte tala om hovarna? Man kan verkligen säga att Oklahomas bebyggelse tog fart. Man byggde skolor. Och hotell. Och stall. Vilka underbara framsteg! Ja, Luke! Plikten kallar, så du får ensam ansvara för lag och ordning tills man hållit val. Japp, vi ses. Jösses, verkar som jag måste sätta igång med lag och ordning med detsamma. Nybyggarna har visst inte riktigt kommit till ro. Tack för bidraget. Den här vägen. Såja, lägg dem här. Behåll benet, Ratata. Jag vill bara ha puffror. Och den här leken som såg så rolig ut. När jag hade kontroll över alla vapen i Boonville trodde jag att det skulle bli lugn och ro. Jag trodde fel. Har ni sett en lustig sak i den här stan? Ja, här finns massor med hus och dåligt med parkering. Men det är inte så lustigt. Svampskalle! Jag menar stadsborna. De har inga puffror. Ursäkta mig, kompis. Varför har ni er puffror? Lucky Luke har dem. Han styr stan tills vi har hunnit välja vår första borgmästare. Vad det blir val? Jag har en idé. Det stämmer, främlingar. Ingen bär vapen i Boonville. Fel. Mowgli, vi ska ju skaffa oss lite mark med en blomstrande firma. Jag sticker. Ni får rubbet. Men varför ska vi ha en firma, Coyote? För då blir vi aktade medborgare. Och det betyder att jag kan ställa upp i valet. Inte så länge ni bär vapen. Ni måste lämna in dem till mig. Ni hörde vad han sa. Lämna in skjutjärnen. Ingen tar min puffra. Jo, jag gör det. Nu är det en sån där plan igen som jag inte förstår. Nu leker ju allihopa den där leken igen. Ah!
Under de närmaste dagarna gjorde sig borgmästarkandidaterna kända. God dag, granne. Jag heter Bob Maxwell och vill bli borgmästare. God dag, granne. Jag heter Coyote Will och jag ska bli borgmästare. Mitt valspråk, allt ordnar sig. Jag heter Bill Bibbs. Rösta på mig i valet. Jag heter Coyote Will, Bonnevilles bästa kandidat. Bonnevilles enda kandidat? Inte än, men vi jobbar för det. Rösta på mig som borgmästare, Carl Tim Thomas. Det är verkligen på tid. Fel. God dag, Mr. Luke. Får jag en röst av er imorgon? Nix. Men leker han för något? Det måste vara en ny lek med den där trädrocken han har på sig. Den sluge Coyote Will hade sett till att han blev den enda kandidaten i borgmästarvalet. Men trots det tog han inga risker. Coyote, hur kommer det sig att Buster röstar på dig så många gånger? Jag lämnar inget åt slumpen, svamphuvud! Den här vägen, en i taget. Rösta fram en borgmästare. Det här är väl ingen val. Coyote Will är ju ändå kandidaten. Ja, han har ju skrämt bort alla andra och fått dem att ge upp. Men jag fattar fortfarande inte. Är det inte meningen att man ska ha en röst? Eftersom du tänker på det viset kan du inte vara med i min plan, svamphuvud. Oj, de tänker visst lämna någonting där borta. Det kanske är ett ben. Ett ögonblick, kompis. En i taget. Visst, Mr. Luke, man vill ju inte bryta mot lagen. Oops! Det verkar som ni redan gjort det. Att fuska med valsedlar är helt klart olagligt. Så det är vad det kallas. Valsedlar. Ben smakar mycket bättre. Ingen fara, Coyote. Jag har röster som räcker båda. Stopp där, kompis. Man får bara avge en röst. Jag visste det, jag visste det. En röst per skalle, precis som jag sa. Tyst, ditt svamphuvud! Med Buster och Coyote i finkan utlyste jag nyval. Den här gången blev det ingen brist på kandidater. I själva verket blev de lite för många. Nästan alla i stan ville bli borgmästare. Mr. Luke, jag vill också ställa upp. Varför inte? Alla andra gör ju det. Jag trummar ihop röster åt Mowgli. Låt mig bli er borgmästare. Skulle han bli borgmästare? Det var det värsta. Det är väl ingen som röstar på honom. Men på den gamla goda tiden kunde vad som helst hända. Mr. Jones, ställer ni också upp? Ja visst, miss. Får jag din röst? Ha! Då lägger jag hellre min röst på den här hönshjärnan Mowgli. Och jag föredrar Mowgli framför någon av er. Så är det, gott folk. Rösta på mig, Lester Puggins. Och jag garanterar att ni får 365 dagar varje år. Utom skottår förstås. Du är inte dugg bättre än Mowgli. Vi kan lika gärna rösta på honom. När alla röster hade avgetts och räknats hade Boonville fått en ny borgmästare. Det är en jordskedsseger för borgmästare Mowgli. Det är omöjligt. Ja, jag röstade på honom för jag var rädd att det skulle kunna bli du. Det är precis samma här. Han valdes på skämt, utlyst nyval. Nix. Mowgli vann och det gick lagligt till. Åh, tack ska ni ha. Men jag hade aldrig klarat det utan min kampanjledning. Det är ett under, Coyote. Ja, borgmästare Mowgli kommer att få ut oss på nolltid. Borgmästare Mowgli vill träffa er, mina herrar. Vad var det jag sa? Nu kan vi tre länsa staden som vi vill. Gamle kära Mowgli, roligt att se dig. Det heter borgmästare Mowgli. Och flytta din dammiga rumpa från mitt nya skrivbord. Du har alltid varit en skämtare Mowgli. Jag menar borgmästare Mowgli. Men nog skämtat. Jag har stora planer för oss. Vi ska ta ut skatt av alla till ett vägbygge. Men sen bygger vi ingen väg. Just precis, vi delar på pengarna och sticker. Inte när jag är borgmästare, jag är hedlig nu. Lugn, mina herrar. Åh, din... Borgmästaren tycks inte gilla er plan.
Jo då, jag gillar verkligen det där med nya vägen. Och för en gång skulle jag ha en egen plan. Bra plan, Mowgli. Den här fina vägen kommer inte att kosta stadsborna ett öre. Allt detta grävande och jag har inte hittat ett ben. Ursäkta mig, varför lämnar ni stan? Ja, jag har ju bara varit borgmästare en vecka. Det är inte ditt fel, Mowgli. Det är Oklahoma-territoriet. Ja, sandstormar, uttorkade brunnar. Svårodlad jord och varje gång man gräver kommer det svart olja. Hallå, vänta på oss. Ja, det behövs väl ingen väg till den här stan. Hej då, Mowgli. Jag menar borgmästare Mowgli. Äsch, nu är jag borgmästare i en spökstad. Inte säkert. Vi får höra vad Washington säger om det här. Washingtons svar var välbekant. Men det blev ännu hårdare förhandlingar för att få indianerna att ta tillbaka Oklahoma. Denna hund tillhör inte mig. Han får bestämma själv. Det tricket kan jag också. Till slut gjorde alla en bra affär. Jag blev av med Oklahoma. Ratata fick ett ben. Och Mowgli fick bli hedershövding som var indianernas motsvarighet till borgmästare. Och jag blev av med den där loppätna vakthunden. Jo, jag har en känsla av att det här inga oljiga här kommer att bli värdefullt en vacker dag. Ja, vad tror du, Luke? Luke? Ratata? Var är ni?